Jag är så himla glad just nu för att Elf har släppts på nytt i Sverige. Och som ni kanske vet så är det här mitt absoluta favoritpulver. Och det är typ helt slut. Och det har liksom inte gått att köpa någonstans. Jag har ju köpt från deras hemsida. Deras amerikanska hemsida. Och det är liksom, alltså så här, jag kan inte beställa en sak därifrån. Men nu så finns den här att köpa på Kicks. Jag har en som är på väg hem till mig just nu. Jag har typ så här 2 användningar kvar av den här. Så den kommer komma lägligt till att den här tar slut. Alltså den här är bara så himla bra. Det ser liksom inte ut som puder. Det bara lägger sig så himla fint. Mitt minne tog slut på minneskortet. Upsi. Så jag minns inte riktigt vad jag sa. Men det här pudret är i alla fall skitbra. Jag tror jag ska testa en liten annan sminkning idag. Vi får se lite vad det blir. Jag tänkte också fixa mitt hår. Men jag har sminket, så kommer jag tillbaks. Ja, det är dags för håret. Alltså jag kunde inte vänta till håret. Så ni får vara med på det här också. Jag tänkte att jag ska göra eyeliner idag. Och jag har aldrig eyeliner nu för tiden. Jag har den här från Aiko. Black Magic. Så vi testar. Det gick inte så bra. Den här var ju helt förstörd. Ja, det var ju inte det bästa. Har jag någon annan? Jag hade en till. Se om denna funkar. Den ser ut att vara bättre. Ja, alltså jag lägger aldrig hela vägen på grund av min ögonform. Utan fokuserar mest i yttre delen. Förr gjorde jag världens eyeliner liksom varje dag. Och då får man ju verkligen in alltså rutinen så att det alltid blir perfekt. Typ så. Så ska man göra ungefär samma sak på andra ögat också. Och det är inte alltid det lättaste. Den här pennan var lite torr. Jag tror jag behöver köpa en ny eyeliner. Men vad för eyeliner ska jag ha? Alltså jag vet att när jag så här använde väldigt mycket eyeliner. Först så använder jag alltid Isadoras typ vattenfasta. Men den är ganska svår att använda för att själva applikatorn är så himla tjock. Jag tror det är typ samma på båda sidorna nu. Den vill jag typ inte använda av den anledningen. Men sen den som liksom var the shit och som också var så här, hade bäst hållbarhet. Det var ju Kat Von D's Tattoo Liner. Vilken eyeliner är bra nu för tiden? Den måste vara alltså vattenfast, för annars går den ju av på dirren. Men vad för eyeliner är bra? Kan ni tipsa mig? För jag har varit utanför eyeliner-träsket. Länge nu. Eyeliner-gamet. Det var bättre. Alltså, åh, jag har ingen mascara. Eller jo, jag har mascara. Men den här är typ den bästa. L'Oreal's Volume Million Lashes Soft Couture. För att den så här kladdar inte ut sig på min ögonlock lika mycket som andra mascara. Och den här är också liksom så här ett okej pris. Annars är det Sensai's 38 graders mascara. Men den är ju så jävla dyr och jag vägrar lägga så mycket pengar på mascara. Men sen fick jag för mig att jag skulle jag köper en annan för att den var på extra pris. Och det här ska vara en vad heter det? Just nu kommer jag inte på vad det heter, men sån här som också är 38 graders mascara som man så här ska kunna ta av med varmt vatten och bara så här rulla av. L'Oreal Telescopic, så jag köpte 2 av den här, men jag kan inte använda den för jag får alltid så här svarta streck här uppe. Som ni säkert har sett i mina bloggar, och det ser för jävligt ut så jag vägrar använda den nu för jag ser ju ut som en idiot. Idag tar jag denna och har typ ingenting kvar och den är så torr, så den går ju knappt använda. Men liksom hellre det än att jag har svarta märke överallt. Jag tror typ att jag vill börja använda eyeliner igen. Det känns lite roligare. Alltså så här, jag tycker typ mina sminkningar på senaste tiden har varit himla tråkiga. Bara så här typ jättenaturliga och det händer ingenting roligt. Det känns lite roligare med typ en eyeliner. Nu ses vi nästa gång när jag ska fixa håret. Jag har lagt i värmeskydd i håret. Jag gjorde det i badrummet. För jag har inte mina stylingprodukter här. Jag ska bara snabbt lägga på läpparna. Jag glömde. Men jag tänkte typ att jag skulle
locka håret tror jag. Kommer ångra mig i sekunden jag börjar för det här tar tid. Och så ska jag dela upp håret för annars det här, det går inte. Jag får panik när jag ser så här folk som inte separerar håret. Jag fattar inte hur man kan få det, oj, kan få det gjort utan att göra det. Jag hade inte lyckats i alla fall. Har jag startat? Nej. Jag hade inte startat min plattong. Jag har bara den här lilla spegeln. Så jag ser typ inte vad jag gör. Jag tänkte att jag ska fixa mitt sminkbord med liksom en stor ordentlig spegel. Jag tänkte att jag ska göra det i december. Alltså jag har redan så här börjat smida planer på vlogmas. Och då har jag tänkt att jag ska göra det bland annat. Men i alla fall då vid mitt sminkbord så ska jag ha en större spegel. Så att jag så här kan se vad jag gör. Och så ska jag ha belysning runt om och så här riktigt lyxigt. Jag är så taggad på det. Jag och Sebbe tänkte att vi ska ha en liten så här dejtsdag. Det var ganska länge sedan vi så här gjorde någonting speciellt tillsammans. Alltså ni vet, livet kommer i vägen. Man har så mycket annat att göra och man orkar inte och det är tusen andra saker som ska göras och bla bla bla. Så finner man liksom inte så här tid till att göra någonting speciellt. Så vi tänkte att vi ska fika i alla fall. Det är jag så taggad på. Vi ska till vårt favoritfik. Eller jag tror faktiskt det är favoritfiket. Fika på Berga. Alltså så här. Det är inget sånt ställe som man tror ska vara så nice. För det ligger ju liksom så här typ mitt i ett industriområde. Alltså så här, när man bara ser det utanför så kanske det inte är någonting som så här tilltalar en jättemycket. Men redan när vi precis hade flyttat hit här till Helsingborg så hade jag hört jättemycket bra om det stället. Jag ville fika där jättelänge men så blev det liksom aldrig av. Och sen efter något år så fikade vi där och det var jättegott. Och vi fikade där i somras. Jag vet att Sebbe har ätit där en del. Typ på lunchen och sånt. Alltså de har massa lunchalternativ. De har smörgåstårta, ja, de har massa fika liksom i form av kakor och fikabröd och sånt här. Alltså så här jättestort utbud och det är verkligen jättegott. Så om ni inte har ätit där så får ni göra det. Vi har faktiskt vår årsdag snart. Och först så hade vi tänkt att vi skulle åka på spa. Vi var sugna på det. Alltså bara så här över dagen. För att vi kan ju inte. Alltså vi kan ju inte lämna katterna själva över natten. Och det blir så jobbigt om man så här. Ska man hitta någon som kan passa dem. Och sen är det inte så kul att lämna dem heller. Jag gillar inte att lämna katterna själva liksom. Jag vill gärna. Jag saknar dem om jag inte träffar dem liksom. Så jag tycker inte om att åka iväg utan dem. Så vi tänkte så här över dagen, men sen så, alltså vår årsdag infaller på en dag där jag troligtvis har mens. Och då kan jag ändå inte liksom bada och vill liksom absolut inte gå runt i en baddräkt när jag liksom har jätteont och är helt uppsvälld och mår skit. Så jag bara nej, alltså nej. Sen tänkte vi typ att vi skulle gå ut och äta. Jag tror typ vi har skrotat den idén. Och nu är vi inne på att vi bara så här ska äta på Yogi Boost. För att jag är jättesugen på så här frozen yoghurt. Jag har cravat det i flera månader. Så tänkte vi att vi gör typ en kul grej av det. Och så gör vi det på årsdagen. Så jag ser faktiskt fram emot det jättemycket. För jag har inte ätit det på jättelänge. Jag tycker typ det är godare än glass egentligen. Vi måste avsluta det här hela med lite hårspray. Jag tänkte typ att vi så kammar ut det så att det typ mer ser ut som typ en blowout än lockar. Alltså jag har ju börjat se på Pretty Little Liars igen för att jag har ingenting att kolla på. Och jag typ såhär orkar inte
starta en ny serie för att vi har, alltså vi har ingen, vi betalar inte för någon så här tv-tjänst. Så vi bara så här använder alla andras inloggningar och nu så här kan man ju typ inte använda någonting längre. Typ via Play kan man streama från telefonen även fast man inte så här är det main hushåll, men många andra kan man inte ens använda. Och sen typ så här så delar vi med så himla många människor så ganska ofta kan jag inte ens titta på någonting för att det är redan folk som tittar. Så jag bara, jag pallar inte starta en ny serie för jag vet inte ens om jag så här kan starta den. Och egentligen så vill jag bara ha någonting på i bakgrunden, typ om jag sitter och virkar och så här och gör något annat så vill jag bara så här ha typ någonting annat att kolla på. Så jag startar Pretty Little Liars, så här jättedålig serie egentligen, men skitsamma. Men de har i alla fall alltid så himla fixat hår och de har typ sån här frisyr. Så jag blir så himla sugen på att själv fixa håret så. Alltså för övrigt deras, alltså så här outfits i den serien, alltså de är så jävla fula. De har verkligen så sjukt fula kläder på sig konstant. Och de är liksom så här 16 år klädda i högklackade skor och såhär kontorskläder, men ändå inte varenda dag. Man bara, det känns ju realistiskt. Men det kanske inte är det enda konstiga med den serien, men ja. Okej. Nu ser det väl ändå ganska okej ut. Nu ska jag välja outfit. Var inte denna så här höstig och mysig? Så himla skön. Tänkte ha mina typ så här Uggs. Fast det är inte Uggs. De är köpta på Primark för 2000 år sedan. Som min kära fader har köpt till mig. Om jag hittar dem. Frågan är var de är. Det ligger en del skor här i. Nej, jag måste organisera här inne. Jo, men här var en. Finns det två? Ja! Jag hittade. Speciellt om någon liksom såhär, alltså. Här har vi vår fika. Sebbe tog en lunch då. Sebbe tog en Caesar smörgåstårta. Och så jag tog en tjejlatte. Och sen här är min grillade baguette med umf. Det ska bli gott. Vi ska köpa såna här, men jag vet inte riktigt vilka vi ska ha, för dessa tog jag förra gången. Men jag vet inte om vi ska ha någon som är bredare. Jag tror de här. För det får inte plats två i en eller? Nej, det gör det inte. Nej, och nästa steg är den här. Ja. Det känns kanske lite överdrivet. Eller? Ja, men du får inte plats med två där. Nej. Tror jag inte. Nej, det var plats för. Nej. Så nu är det antingen en sån. Eller sätta två såna. Vad är som gäst? Jag vet inte. Det får bli de små faktiskt. Jag tror det blir bara. Vi behöver typ. Ja, det är exakt såna jag har köpt innan. Vi behöver typ fyra paket. Så räcker det en bit i alla fall. Vi behöver fylla på vårt lilla förråd med produkter från Asian Market. Asian Market. Så vi ska åka dit, se vad vi hittar och förhoppningsvis också kanske hitta någonting vi kan äta till middag i kväll. Ja. Men Balotelli, dum i huvudet. Alltså hur gott ser det inte ut där i det stället där? Oh.
Jo. Här ska vi in. Ingång nästa då. Oj. De har byggt ut redan. Oj. Jäklar vad stort det är nu. Ja. Och vad heter det på svenska? Folk. De är folk och patroner ute. Här är den bästa hyllan. Med alla nudlar. Ni ska få en liten haul från affären. Mina favoritsvampar. Så torkade shiitake svampar. Detta är nudlarna som Sebbe valde till ikväll. Vi köpte såna här. Tteokbokki. Rice cakes. Riskaka strips. Några såhär buns. Som Sebbe ville ha. Jag tror det var, vad var det? Fläsk och champinjoner. Lite nudlar. Och sen så tog jag de här nudlarna till kväll. Cheese flavor. Ja. Och sen så köpte vi en sån här black bean garlic sauce. Jag vill egentligen ha så här black bean paste. Men jag hittade inga. Och sen två förpackningar med sån här buljonger som vi brukar ha. Det var allt. Hejsa. Jag saknade dig när vi var borta. Ja, det gjorde jag. Ja, lilla muse, lilla muse. Får man en puss? Nej, det får man inte. Tycker inte du om. Det blåser jättemycket idag, muse. Så jag vet inte riktigt om ni tycker om att vara där ute. Oj, förlåt. Men jag trampar på din svans, det var inte meningen. Alltså det är typ världens storm, så jag vågar inte riktigt så här ha dörren öppen. Kan du testa att sitta här? Siri blåser bort. Oj, nej det gillar vi inte. Men jag har inte så nice här ute. Här stänger vi. Det blåser lite väl mycket. Det är ändå mer liksom vindstilla på balkongen för att det blåser så mycket ute. Alltså så här, när vi har gått mellan bilen och affärerna så har jag nästan blåst iväg. Riktigt höstväder idag. Och på tal om höstväder. Alltså jag har så här gått in i full on höstmode. Och börjat spela Stardew Valley. Och jag är så fast. Jag spelade ju på vårt Nintendo Switch. Men för någon dag sedan så laddade jag ner det på datorn. Och alltså det är så jävla mycket lättare att spela på datorn än vad det är att spela på Switchen. Alltså det är mycket lättare. Och så här typ att fiska och typ så här vara i gruvan och sånt är skitsvårt på Switchen. Så allting tog jättemycket längre tid att göra på Switchen. Medan på datorn är det jättelätt. Så jag har kommit jättelångt. På jättekort tid. Så jag har spelat Stardew Valley ganska mycket. Jag har till och med så här ett litet anteckningshäfte så här. Där jag så här skrivit ner saker jag ska komma ihåg att göra och sånt. Och så har jag så här kryssat av det när jag har gjort det. Ja, lite besatt. Jag hade så gärna velat ha choklad. Men alltså, jag orkar verkligen inte handla det. Alltså jag tror faktiskt att jag ska spela lite Stardew Valley för att jag känner att jag är så himla trött. Jag har ingen energi nu efter vi var iväg i affären och sånt. Så vi ska chilla lite och sen efter det så om vi ska, fram tills vi ska äta mat typ. Och sen så kan jag fixa med kablarna och jag bara verkar lite. Klockan är nästan 6 nu så det är faktiskt dags att göra middag. Jag ska ju testa de här nudlarna. Cheese flavor. Så vi har i the noodles. Man ska koka dem i typ 5 minuter. Vi ska hälla av lite av vattnet. Sätter den lite utanför
plattan. Och så ska jag in här såsen. Och den här är stark. Så jag har inte i så mycket. För jag är lite mesig. Så ska det få koka ihop lite för att den tjocknar. Första gången jag åt såna här bulldak nudlar, det var inte den här sorten utan det var några andra. Jag tog hela såspaketet. Jag höll på dörr. Jag grät när jag åt dem. Ska vi ha i den här. Sen tänkte jag testa lite här som jag sett på TikTok. Jag har sett att folk har i lite majonnäs och även lite ost. Ska vi hälla upp det här? Kolla här. Jättekrämigt och ostigt. Kolla. Så fett gott ut. Ska vi åka till Minnesota istället? Minnesota. Minnesota. Och äta food truck. Sorry, this is not a grilled cheese. This is actually a brisket melt. Nobody has ever come up and said that. Oh my god. Maybe I'm the hater. Jag ska ta och sätta de där listorna här bakom nu. Jag bara så här drar mig för att göra det för att jag måste flytta på allting igen. Alltså jag älskar de här kabellistorna med hela mitt hjärta. Typ det bästa som hänt. Det blir så himla mycket bättre. Kolla här. Jag gömde routern. Aj, jag gick in i vägen. Jag gömde routern här bakom. Jag tror jag ska byta ut till en annan tavla sen. Men jag orkar inte gå ner i källaren nu. Så här är ju typ färdigt. Och sen så har jag satt listen fram hit här. Där har jag tänkt att jag ska sätta såna sladdgrejer. Ni vet som man spikar fast och så är det en sån vit grej som håller fast dem. Och så ska jag dra dem runt om så här. Och sen har jag tänkt ta upp så. Och sen sätta i taket hela vägen dit där. Och sen så kommer det ju få gå liksom här. Runt så in här och sen till våra datorer här. Hey bitch. Jag kan inte göra det än för att den här väggen ska ju målas. Jag har så målat lite här när det blir färg över. Men den här ska också bli vit. Så jag får liksom sätta upp det efter jag har målat. Så sladden får ligga på golvet här så länge fram tills det är fixat. Men det kommer att bli skitbra sen när det är klart. Men ja, det dröjer lite tills jag gör det. Jag vill inte börja måla där förrän vi har hittat ett skåp till hallen. Jag håller på att leta second hand och så. Jag ska bara ändra ljusskenet här. Det är så himla blått. Som sagt, jag håller på att leta second hand och vill hitta något skåp. Men jag har inte haft någon tur på den fronten än. Så vi väntar på det, för vi har typ 6 flyttlådor som står i hallen. Och det som ligger där i behöver liksom komma i förvaring. Och det är ingen förvaring som vi äger just nu. Så vi behöver ju någonting där. Och jag tänker i samband med det så ska jag måla väggen och fixa resten. Jag vet inte riktigt hur lång tid det kommer ta innan vi hittar någonting. Det är ju lite så när man liksom letar saker på loppis och second hand och så. Man vet ju aldrig vad man,
vad man hittar och när man hittar det. Så man får lite tålamod ändå. Men jag måste säga det, alltså jag är så himla nöjd med att jag målade vitt. Alltså det är så mycket snyggare. Alltså så här, hela rummet bara upplevs så jävla mycket större. Ljuset är helt annorlunda. Alltså allting bara ser så himla mycket bättre ut. Alla väggar är ju målade. Förutom den här bakom mig. Och sen den här väggen där gardinerna sitter. Men jag har tänkt att jag ska måla de två väggarna. När jag ska göra mitt lilla projekt här. Jag ska bygga en bokhylla och så. Till början så tänker jag att det bara är en liten bit. Men jag tänker att jag bygger det så att jag kan liksom bygga på. Så att i så fall hade det kunnat gå hela vägen på hela byggen. Beroende på hur mycket grejer vi kommer kunna sätta där och så. Och jag, alltså jag är så taggad på den där bokhyllan. För det kommer bli så jävla snyggt. Och så kommer det också bli så himla skönt att få bort de två sista gröna väggarna. För liksom så här, om ni tittar dit där nu. Det ser bara så himla mycket bättre ut när väggarna är vita. Jag köpte lite godis. Typ bara choklad. Syns det att jag har mens eller? Ja. Sen så är det lite hustringar som ligger där från igår kväll som vi inte har åkat plocka undan. Vi har ju alltid så himla mycket snacks kvar efter vi har gjort våra så här testa snacks livestreams. Så vi har ju så här tusentals chipspåsar och ostbågar och så här grejer som ligger halvöppna. På helgen så tar vi typ så här, tar man typ fem av en och sen går och äter på i typ flera månader. Ska vi kanske säga hej då nu? Jag ska se på PLL och jag ska virka lite. Och det är inte så jättekul att titta på. Men jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här vloggen. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hej då!